vad säger du om matchen? Ja, så första jag tycker att vi är med i Frankrike och kan lika gärna vara med i matchen. Sen i andra så jag vet inte vad som händer. Men vi vill ju framåt och det kommer bara bakåt. Tyvärr. Vad är det som gör att Frankrike blir så svåra? Ni har ju inte vunnit över dem senaste. Ja, vet inte. Jag tycker att vi är med i varje match vi möter Frankrike. Men det är det lilla sista. Det är lite flut som kanske gör att de blir oroliga. Men ja, det är lite svårt att säga faktiskt. Hur gör ni på detta då? Ja, det är bara att göra som enkelt mot Argentina. Byta i 20 äpplet här ikväll och så slänga bort matchen och tänka om. Vi har ju viktiga matcher framför oss.